شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም شالوم جز فشاملين جز فريد ورمير أنا عوهم سلاح الدين كم تقول لي زي مسحونا زي نقول متس حجد ما لازم على تلفون قال حجنا متينا لنا det är producerade med producent som har kommit med det dagliga ordet لومي بكريستوس كبرات إنا سمك علينا الكفل och dagens ord det är genom Kristus är vi förhärligade بصحات سبات نخوروا أبصم طلوت دعاتو له det är många som går in i fasta och bön för att bli förhärligade av Gud بك أملاخ يخبرن دعوة أبصلو دعاتو سبات له de ber och bara Gud snälla förhärliga mig بتعمي حزن det är verkligen lite sorgligt كريستنا خد كبر تخوري هو تايكونا det kristna livet det är inte en väg där du går för att bli förhärligad كريستنا كاب كبري دجمر هيوتي det kristna livet startar redan från att man har blivit förhärligad already kristianat مخنا اتداغم استولدنا له هيوت اسو عزي كبر هيوتي och det är för att det redan anda vi har fått bära genom på nytt födelse när vi har tagit emot Kristus är redan förhärligad ስለዚህ ንጎይታ ክብርን خملأنا خبرنا ይንልሙነና så vi ber inte till Gud för att han ska fylla oss med hans härlighet och vi ska bli förhärligade already خبراتنا vi är redan förhärligade መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ 8:30 i Romarbrevet kapitel 8 ነቶም ቀደም ዝመደቦም نعاتاتهم كأتصوعهم نتوم تصوعهم نعاتاتهم دم أصدقهم نتوم تصدقهم نعاتاتهم أخبارهم يبل سالسا. Det är så Romarbrevet kapitel 8 vers 30 och de som han har förutbestämt har han också kallat och de som han har kallat har han också förklarat rättfärdiga och de som han har förklarat rättfärdiga har han också förhärligat. ريهم كخبرهم ديكونس أخبارهم يلو. Ser ni, det står inte att han ska förhärliga dem, det står han har redan förhärligat dem. 4 نتبخاجيرو. Och han la 4 punkter. بخلا الزراربا أخبارهم زتودن زحلفن قداي. Så när det står förhärligat, han har förhärligat dem, det är något som hänt tidigare, det är något som är gjort. ስለዚህ ከቢረ ኤድብል ማይንድ ሰት ከልወና ነው Så ni behöver en tankebyggnad där det sägs ni är redan förhärligade av Gud. ካብታ ሓደ ኣብ ክብርን ማላለስ ካብ ክብርን ኣብ ክብርን ዓቢ ክቡራት ምዃንና መስኣመናይ Så en av dem som är att vi vandrar i härligheten som Gud har gett oss, det är när vi börjar förstå att vi är förhärligade. ዘሞር ክቡር ምዃንካ ብዝራእካዩ መጠን ናብ ክብር ክትልወጥ ኢኻ Och med det mått du börjar förstå att du är redan förhärligad och det med det mått du kommer börja leva i det. ክብሪ ክግለጽ ኢኻ ባኻ Och då kommer härlighet börja manifestera sig från dig. ዘይነበረ ክብሪ ይኮነን ክመጽእ Det är inte något som inte har funnits som kommer komma fram. ብክርስቶስ ኣባኻ ዘሎ ክብሪ ይግለጽ Det är redan något som finns inom dig, genom Kristus som kommer förhärliga. ግን ስለገዛእ ርእስኻ ክሳዕ ክንደይ ጽቡቕ ኣረኣያ ኣለካ ወይ ኣለኪ Men till vilken nivå har du den bilden av dig? ብክብሪ ንርእስኻ ትፈልጣ ዲኻ Känner du dig själv med den härligheten du har fått? ተኽብራሩን ህይወትካ Respekterar du dig själv? ምክንያቱ ብኣምላኽ ክቡር ምዃንካ ተኣምን ዲኻ Litar du på att du är redan förhärligad från Gud? መጽሐፍ ቅዱስ ካልኣይ ቆሮንቶስ 3:18 I andra Korinthierbrevet kapitel 3 vers 18 ንሕና ኩላትና ግና ብቕሉዕ ገጽ ነቲ ክብሪ ጎይታ ከም ብመስትያት ጌርና እናጠመትናዮ ከም ካብ መንፈስ ጎይታ ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ናብቲ ምስሊ ኣርኣይሁ ንልወጥ ይብል Det står och alla vi som med obeslöjat ansikte ser Herrens härlighet som i en spegel vi förvandlas till en och samma bild från härlighet till härlighet det sker genom Herrens ande. ሪኹም ነቲ ክብሪ ጎይታ ሲ ከም ብመስትያት እንዳጠመትናዮ እዩ Ser ni, det står det Herrens härlighet ser vi genom spegel. بخال أزراربا أمستيات نمن يخاطري نجزء رأسك يخاطري. Som andra ord, när du kollar i en spegel, du ser dig själv. نناي قويتا خبر دماس مستيات نهيوت كغير كاي مالت سا أب كبر قويتاس نناي جزء رأسك كبر مرأي تلامد مالتي. Så att se sig själv som att Herrens härlighet syns genom dig i spegeln, det är som att se dig själv att Herrens härlighet är över ditt liv. مخنياتو ناتو كبر أباخا يدلو. Och det är för att hans härlighet finns inom dig. مصحف قدوس يوحنس كزارب كل 10:7 Johannes evangeliet kapitel 17 أب إسران كلتان إسران سلستان زولو från vers 22 till vers 3 أنا أباتاتهم نسخاون أباي حدا من أنت كونو أنا اتزهب كان كبري حبكو وميد Det står och den härligheten som du har gett mig har jag gett till dem för att det ska vara ett liksom vi är ett. واو ريخوم اتزهب كان كبري نسوسي كبو ما يكون نيلو حبكو Det står den härligheten jag har fått, det står inte att jag ska ge dem, det står jag har gett dem. ስለዚህ ክብሩ አባና ይደሉ Så hans härlighet finns inom oss. ዳስ ወይ ንርእስና ኣብ ክብሩ ኢና ንሪያ Därför ser vi oss själva i hans härlighet. ስለዚህ ንርእስና በክብሩ ጌርና ኢና ንግምታን ጥምታን Därför vi
räkna vår själv, vår sinne, vi räknar oss själva i hans härlighet. هاليلويا بخبر قويتا نرأسكم كتخبروان كتريوان تجميركم بخبر خد كلا تجمريهم. Så om ni börjar se era liv i Herrens härlighet så kommer ni börja se era liv leva i härligheten som kommer från Gud. مغنيات قولسي حدا إسرائيل شوعتن كرسوس أبانا تسفى خبري إلويه. Det står i Kolosserbrevet 1:27, det står Herren är härligheten i oss. glory hallelujah av كل نحنا نتنكفو زبلا نجر كبري حلفيو. Så vart än vi rör i så speglas Guds härlighet över de sakerna. مغنيات وشتنا ناي كبري هوتي زلنا. Och det är för att vår inre är härlighetens plats. كنكبر يتصوعنا. Vi väntar inte för att bli förhärligade. كبيرنا إنا. Vi är redan förhärligade. نسهم كبرات مفلساتنا. Ni är förhärligade och värdefulla. Guds frid.